Välkomna till del 5 av den här digitala lektionen. Hela lektionen finns på digitalalektioner.se. I vårt spel så här långt så har vi fått katten att springa fram och tillbaka av sig själv genom en loop. Vi har börjat räkna poäng genom att använda variabler. Och nu är det dags att skapa ett mål med spelet. Om man har fått 5 poäng, då tänkte jag att vi skulle spela ett litet grattisljud. Katten skulle säga grattis, du vann. Och sen skulle spelet börja om från början. De flesta bra spel har ju något mål att uppnå så att man inte bara sitter och spelar hur länge som helst utan det finns någonting man vill göra. För att hålla koll på om det är dags att spela ett grattisljud så behöver vi använda någonting som kallas för villkor. Villkor i programmering det är när kod körs bara om någonting är sant. Till exempel så skulle man kunna tänka sig att man bara kör någonting om siffran poäng i variabeln är 5. Och det är precis det vi ska göra. Nu senast var vi inne och programmerade på scenen, så scenen är vald här. Men nu är det dags att gå tillbaka till katten. Så då klickar vi på katten igen i sprite-listan. Och då blir den blå. Och vi ser våra program som hörde till katten igen. Nu tänkte jag att vi skulle börja med att ta in en ny grön flagga. Så vi går till händelser. Tar en när grön flagga klickas på och så släpper jag den någonstans. Så det här blir vårt tredje program som hör till katten. Villkoren, de ligger under kontroll. Och här finns just det som heter om då. Så då tar jag tag i det och släpper det här. Och då ser ni att om då påminner lite om ett loopblock. För det går att lägga andra block inuti. Men om då har också ett litet diamantformat hål här. Och det är här inne vi ska lägga det som villkoret ska kolla. Så bara om det som står här inne är sant. Då ska koden som ligger här köras. Annars så ska den gå vidare och fortsätta utanför villkoret. Så om vad då? Jo, om poäng är lika med 10. Och när vi ska jämföra en variabel med ett tal eller jämföra två tal med varandra, då behöver vi använda någonting som kallas för en operator. Och operatorerna, de ligger här under den gröna kategorin till vänster. Så nu klickar jag på den. Och så letar jag upp den här som är om någonting är lika med. Ni ser att det är ett diamantformat block, så det kommer passa alldeles utmärkt i det här hålet. Och när man ska släppa det här så måste man vara lite försiktig, för att se, nu råkar jag släppa den utanför, så att det gäller att släppa den precis när kanten på hålet lyser upp till vitt. För då, plopp, hamnar den inuti. Okej, om någonting, här är det tomt, är lika med 50, då ska någonting hända. Vi börjar med att ändra siffran 50 till 5. För 50 klick på katten, det kommer ta så lång tid. Så nu klickar jag på den 50 och så skriver jag 5 istället där. Mycket bra. Nästa steg, det är då om någonting. Och här skulle jag kunna skriva in vad som helst. Men nu ska jag hämta min variabel. Så då tar jag tag i den här poängvariabeln och så jämför vi just innehållet i variabeln poäng med siffran 5. Och även här måste vi släppa precis när kanten blir vit. Sådär. Om poäng är lika med 5, då men bara då så ska vi köra koden som ligger här. Och då skulle vi ju kanske börja med att spela ett litet grattisljud. Katten kommer ju med miau-ljudet och vill vi använda andra ljud så behöver vi ladda in ett nytt ljud i Scratch. Nu går jag till fliken ljud här uppe. Då ser vi att katten kom som sagt med miau. Här ligger miau-ljudet. Man kan spela upp det. Om vi vill ha flera ljud laddat till en sprite. Då trycker vi på det lilla plusset här nere. Välj ett ljud. Och så finns ett förstoringsglas. Och då får vi välja bland alla de inbyggda ljuden i Scratch. Och nu ska vi försöka hitta ett ljud som passar bra till just grattis. Jag kommer att gå upp till kategorin knäppt här uppe. För här finns nämligen clown honk. Det låter väl bra, ett clowntuta. Jag klickar på den. Och då ser ni att nu har jag laddat in 2 ljud till katten. Miau som fanns som förut. Och så clown honk. Jättebra. Nu när jag har laddat in ljudet, då kan jag använda det i min kod. Så nu går jag tillbaka till fliken kod här uppe. Här ligger mitt villkor. Om poäng är lika med 5, då ska vi spela ett ljud. Så jag går till kategorin ljud. Spela ljudet miau tills färdigt. Och så ändrar jag miau till clown honk. Om poäng är lika med 5, spela ljudet clown honk. Och sen vill jag att katten ska få en pratbubbla där det står grattis. Så då går jag till kategorin utseende. Och så väljer jag den här som säger hej. Och drar den inuti villkoret efter att ljudet har spelat. Men istället för hej så klickar jag där, tar bort det och så skriver jag grattis. Så kan jag välja hur länge pratbubblan ska ligga. 2 sekunder är nog ganska lagom. Så först ska vi spela ljudet, sen ska vi få pratbubblan och sen ska helst poängen sättas till 0 igen då så spelet börjar om. Så då går vi till variabler och så tar vi set min variabel till 0, ändrar till
poäng. Sådär. Nu har vi 3 stycken saker som ska hända om poäng har blivit 5. Det vill säga spela ljudet, säga grattis och sätta poängen till 0. Nu har vi råkat skapa vår allra första bugg. Men det kommer ni inte upptäcka förrän ni testar spelet. Så vi kör igång och ser vad som händer när vi kommer till 5 poäng. Katten springer. 1 poäng. 2 poäng. Nej, miss. 1 poäng. 2 poäng. 3 poäng. 4 poäng. Och nu 5 då. Ni ser. 5 poäng men inget grattisljud. Ingen pratbubbla. Och jag kan fortsätta klicka. Det blev inte 0. Vad är det som har hänt? Vi har skapat en bugg. En bugg är ett särskilt ord som används inom programmering för att beskriva när någonting oväntat händer. När någonting inte funkar som det ska. Det finns en intressant historia bakom ordet bugg. Det var faktiskt så att de allra första datorerna som byggdes någonstans efter andra världskriget. De var stora som hela rum och var fyllda med gigantiska glastuber som blev varma när datorn kördes. En dag slutade en sån här dator att fungera. Och man kunde inte lista ut vad det var. Man försökte allt möjligt och det gick inte. Så man fick ta och montera isär hela den där gigantiska datorn för att hitta de där stora vakuumrören inuti. Och när man kom in så upptäckte man att en liten, liten mal hade flugit in och satt sig. För det var väl varmt och gött där. Men den satt sig och orsakat kortslutning inuti datorn. Och då sa man på engelska, there's a bug in the computer. Som betyder, det finns en insekt i datorn. Och det där ordet att det var en bug, alltså en insekt som hade satt sig på datorn, det blev kvar. Och idag pratar man fortfarande om att det är insekter i datorn när koden inte funkar som den ska. Men troligtvis är det inga insekter i våra datorer idag, utan det är just någonting som har skett. Och det här handlar om att vi människor och datorer pratar väldigt olika språk. I det här fallet så har vi försökt att instruera datorn och säga att vi vill att saker ska hända när poängen är lika med 5. Men någonting har gått snett. Och det är nästan alltid vi människor som har gjort fel, för datorerna gör väldigt sällan fel. Nu måste vi ta och kolla på vad det är som har gått fel här. Vi har ju sagt när grön flagga klickas på så ska vi kolla om poängen är lika med 5 och göra de här sakerna. Och om den inte är det så ska vi gå vidare. Men vad händer när vi trycker på grön flagga? Poängen sätts ju till 0. Och om ni tittar noga på koden här borta så ser ni att när jag trycker på grön flagga så blinkar den till i gult. Den körs, men den körs ju bara en enda gång, blixtsnabbt. Och precis då är ju poängen 0. Så datorn gör som vi säger, den kollar, är poängen lika med 5? Nej, den är 0. Okej, säger datorn, jag är klar nu. Jag går vidare och här är det tomt. Vi behöver säga åt datorn att den ska inte bara kolla efter poängen precis när spelet drar igång. Utan det ska kollas under hela spelets gång. Och precis som med katten som ska springa under hela spelets gång så kan vi använda en loop för att kolla om och om igen om poängen är 5. Så jag går till kontroll och så hämtar jag en sån här för alltid loop. Och så välja var någonstans den ska börja. Precis utanför villkoret här. Så där. Och då läggs hela mitt villkor inuti för alltid loopen. Och då ser ni att nu när jag trycker på grön flagga så glöder det här blocket hela tiden. Och det betyder att nu kollar den om och om igen hela tiden om poängen är lika med 5. Så nu tar vi och testar och ser om vår kod fungerar. Jag når 5 poäng igen. Nej, miss. Miss 2. 3. 4. Och jag hörde clownen, den säger grattis och poängen blev 0. Bra, vi har fixat vår bugg och spelet funkar precis som vi har tänkt. Nu behöver vi närma oss slutet på det här spelet, men än så länge är själva grafiken i spelet ganska tråkig. Katten springer inte riktigt, den ser mer ut som man åker skridskor fram och tillbaka eller moonwalkar på scenen här. Och scenen innehåller inte heller någonting, den är ju alldeles vit, det ser ut som katten ute i en snöstorm. I nästa del tänkte jag att vi skulle ta och snygga till spelet genom att ladda in en snygg bakgrund och dessutom animera katten så att det ser ut som att den springer. Så häng med till nästa del så kör vi klart spelet.